Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Motortrend. Och Gräsdalens däckservice i Karlstad. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Motortrend här på Ramgatan i Karlstad och ett nytt hockeymagasin. Och som vanligt har vi våra experter med Thomas Rundqvist, välkommen. Tackar. Jonas Höglund, välkommen. Tack så mycket. Hockeyn är på gång på allvar nu. Nu har vi spelat 16, 17, 18 matcher i ligan och gött att det rullar ordentligt. Ja, verkligen. Nu börjar man ju se lite tendenser vart det börjar barka hän, så att säga. Så att det har vi varit inne på de tidigare sändningarna också. Vi måste ge det lite tid. Få lagarna kommer igång och man ser när tabellen börjar ta lite mer form. Och det, nu har det väl som sagt gått ett par omgångar, så att nu börjar man ju se lite mer tendenser om vart det kommer att sluta eller hur det kommer att gå i alla fall. Thomas? Nej, men så är det ju. Man brukar ju säga minst en fjärdedel av serien bör spelas innan man ser lite grann vilket håll det lutar åt. Så att, men det gäller att vara med och vinna från början, det är ju viktigt. Poängen är lika mycket värda i september och oktober som de är i februari, så att det är väl till att vinna den kan. Vi rullar igång här med lag nummer 14 då, HV71. Jag tippar om 8. Tommy Samuelsson, kanske Färjestads absolut bästa back genom tiderna. Det måste vi säga när jag håller på med listor här, men nu har han att göra. Nu har han att göra och de har väl inte riktigt kanske motsvarat förväntningarna från sig själva och media. Hyllade ju dem, lyfte ju dem ganska rejält innan det drog igång och så vidare. Så att, de är i en svår sits och lite typiskt ett bottenlag som alltså behöver varenda poäng de kan få. De åker dit i slutändan på straffar eller övertid och sådär. De har lite svårt att hitta vägar att vinna, men vi får väl se vad som sker framöver. Men tufft läge. Jonas HV? Nej, jag håller med. Det är ju, jag tror att förväntningarna på dem var lite... väldigt höga förväntningar, men om man ser på laget de har, det är ju 80% av laget, det spelar ju allsvenskan förra året och ska komma in i SHL och vara favorittippade som de ändå var innan. Det var ju inte realistiskt. Sen så ska de kanske inte vara på 14:e plats heller. De har ju, det är ju typiskt bottenlag, de har motstutsar, de får inte några studsar med sig. De behöver någon. De behöver lite islossning. De producerar ju inte offensivt och då är det svårt att vinna. Ja, oavsett hur bra målvakten spelar så måste de göra fler. Jag vet inte om de snittar mindre än 2 mål per match. Det håller ju inte riktigt. Så att, ser man tillbaka på matchen mot Färjestad i lördags, det kan ju lika gärna, får de in godkänt 3-1 mål där så är det ju game over i stort sett. Så att, det är det lite jag menar med studsare med sig. Men ett sådär lag som vinner den här sista kvalmatchen och går upp och sitter med ett allsvenskt lag och ska upp i SHL. Det är inte lätt att skruva till det där. Nej, men det är inte det. Det kan man ju se på nästan alla lag som kommer upp från allsvenskan har ju ett tufft första år i SHL. Då får ju räkna med att de ska hänga kvar helt enkelt. Men i HV och Jönköping, då skulle de ju gå upp och gå till slutspel och kanske till och med vara favorittippade som många experter och folk förväntar sig. Och det är väl lite orealistiskt. Problemet är väl för ett sånt lag som har en lång säsong och så vet de inte vilken serie de ska spela i med rekryteringar och så vidare. Jag menar, nu börjar man ju tidigare och tidigare med att värva spelare och det är klart, det är inte så lätt att börja för tidigt när man inte vet vilken serie man ska tillhöra. Så att de blir ju lite tvåa på den pucken när det gäller nyförvärv och så vidare. Men Tobbe Samuelsson i alla fall, där vi får hoppas att det går bättre. Men vad tänker ni, blir de kvar där nere? Ja, nu är det ju en tid här att förbereda sig och ursäkta mig, och kanske göra några rekryteringar också. Nu ska väl Hjalmarsson in bland annat där och om de kan hitta ytterligare någon så
Kanske det kan bli någon form av nystart här efter uppehållet, men det är helt klart så behöver de ju poäng snabbt innan de kommer för långt efter. Nej, det är så. Hjalmarsson kommer ju komma in och bidra med rutin om inte annat. Han har ju inte spelat på så hög nivå de sista åren här, så man förväntningar på honom att han ska komma in och dominera och så där, det kommer han inte göra. Han är inte den typen av spelare heller, men han kommer att spela med stort hjärta och vara bra defensivt först och främst, och sen kommer han kommer in med lite stabilitet och rutin då igen. Sen gäller det, jag vet inte hur länge Tedenby är borta, det är ju också ett stort avbräck för dem givetvis. Sen, men de har ju ändå spetsen i laget, de har Petersson och de här som kan mer än vad de har visat hittills, tycker jag. Vigneault står på noll mål liksom, så att de har mycket att ta av om de, men det gäller ju som sagt att de kommer igång så. Ja. 13 Oskarshamn då, och jag tippar om 12. En av de bästa förstekedjorna i hela SHL. De är kanonspelare, Sumala. Du har ju hela första femman egentligen, hela första trion där är ju toppspelare, men sen är det väl lite tunt. Nej, problemet i Oskarshamn är ju bredden då. De har en kedja som är kanske SHLs, en av SHLs bästa, om inte den bästa. Väldigt förtjust i Karlqvist till exempel där. Väldigt imponerad av Thomas Fröberg också, att han lyckas få dit de killarna som Somela och de här som kommer in och håller riktigt hög klass i SHL. Så att, men det är problemet som sagt var ju bredden. Defensiven kanske inte håller allra högsta klass heller, men däremot en första kedja av absolut yppersta högsta i SHL-klass. Thomas Oskarsson. De har ju spelat väldigt bra och special teams i powerplay framförallt är de ju kanske ett av ligans bästa. De är med i stort sett alla matcher, men på något sätt också åker dit lite grann med ett uddamål eller sådär på i förlängning, men de är ändå med där. Till skillnad från HV så är de, jag menar, får de två raka segrar så är de ju över sträckan, så att det ser väl lite ljusare ut för dem. Men det är ju samma sak där, att man behöver ju vända den där trenden till och vinna muddamålet istället. Men det blir kvar någonstans nere i nedre. Ja, det blir de. 12 Rögle tippar jag trea, en av seriens absolut den här största besvikelsen här, och bröderna Abbott där och tagit in mycket unga spelare och varit lite kort nu kanske, för alla lag vill ha in mer spelare, men har de, och då väntar på att det här löser sig ändå, och hallen, de lyfter tak och det var ett jäkla tryck den gången i höstas, man får inte ut ett. Nej, det är ju... Och nu börjar pressen bli hård. Ja, pressen blir hård, det är ett fantastiskt drag där nere och det har ju blivit ett hockeynäste så att säga, och de hade nog stora förväntningar nu, och de har ju varit duktiga på att slussa in nya spelare och yngre spelare, men på något sätt så behöver man en mix av både det ena och det andra. När de har haft lite skador där också på några stora namn, men helt klart en besvikelse så här långt. De borde klara av och ligga lite högre upp tycker jag, även om de har haft skador då. Everberg ett mål och sen så han är ju skadad också. De som ska dra åt något heller raget. Nej, men så är det ju. Men jag tror att största problemet där nere kanske är att de har haft en övertro på sig själva. Kanske de har haft några bra säsonger bakom sig och nu i år, vad nu det skulle hända liksom, och tror kanske att det ska gå av sig självt. SHL är en så pass bra liga så det finns liksom inga lätta matcher, det finns inga stryklag, utan alla kan spela och alla kan vinna. Men jag tror ändå det, i Rögles fall så tror jag bara att det är små marginaler där. Jag tror att de har ett mycket, mycket bättre lag än vad tabellen visar. Så att jag förväntar mig att de kommer att klättra. Men det är första gången som Abbott-bröderna har satsat på lite prov där nere nu. Ja, det är det. Men jag tror ändå att de har... Jag läser lite intervjuer och ser när han pratar. Jag tycker inte han ser stressad ut, utan han säger de rätta sakerna. I alla fall sen vet ju inte jag vad som sker bakom stängda dörrar och hur han beter sig mot laget och så här i övrigt. Men i intervjuer och så när man ser honom så tycker jag att han verkar harmonisk ändå, även om han måste ju känna sig lite pressad också. De kommer att stiga i tabellen. Ja, jag tror att de kommer att klättra. Sen om det blir ett topplag, det är väl inte så säkert kanske. Men att de kommer att avancera några placeringar, det är jag övertygad om.
Jonas. Ja, det tror jag också. Jag sa ju det, att jag är helt övertygad om att de kommer klättra. Sen hur högt det är vet vi inte, om det bär topp 6 eller vad det nu blir. Det är ändå en bra bit kvar av säsongen och jag, som jag sa, de har en bättre trupp än vad tabellen visar. Så att jag förväntar mig att de kommer klättra. Elva Malmö. Tippar jag 14. Börjar säsongen väldigt, väldigt bra. Har väl kommit in lite grann och kommit tillbaka lite det gamla där. Söderberg som ska dra det här, som ska vara den stora stjärnan. Han har inte en halv poäng på matchen sin gång och det är ju... Nej, det har jobbigt i Malmö. Ja, de har jobbigt och Söderberg har det jobbigt, riktigt jobbigt. Han ser seg ut tycker jag, ser trött ut. Han är ändå inte, vad är han, 37, 36, 37. Så att han har ju varit med ett tag. Hade en bra säsong i fjol, var en av SHLs bästa spelare då. Sen vet man inte om man kanske är småskadad eller vad det nu kan vara. Eller Matt. Eller Matt, ja, kanske också. Han har inte spelat till sin potential i alla fall. Sen Malmö som vi var inne på, de började bra, men de ska inte vara. De ska se till truppen de har och laget och allting, så ska de ju vara kanske i den nedre halvan av tabellen ändå. Så att, jag tycker nog att de är där de ska vara på så här, men jag tror inte de kommer att klättra mycket, om de klättrar överhuvudtaget. Nej, placeringen är väl inte så mycket att säga om, utan det är väl som förväntat, men det är klart att de är ju beroende av att de stora namnen kliver fram. Ta Färjestad-matchen där sist, då var det ju Johan Olofsson och Forsberg och de här som... Det är ju trevligt, men det är inte det som ska göra det. Ja, det är trevligt, det är inget fel på dem, men det är inte de som ska vara loken i laget, utan det är ju Söderberg och Händemark och några till där kanske. Men ja, det var väl lite som vi sa tidigare, att försvaret och målvaktssidan är väl ett frågetecken. Det känns som vi har överens att det kan vara där nere. Ja, deras, som vi har, Olofsson-kedjan, det har ju varit deras genomgående bästa kedja, och det är på pappret en fjärde kedja, och då är det ju någonting som inte stämmer i laget när det är de som producerar och drar laget framåt. Så att nej, det måste till en skärpning på de ledande spelarna där helt enkelt. Tia Brynäs, jag tippar om Tia. Tufft i början, de var ju ett av de första lagarna som det var lite krisstämpel på. Man har vritt tillbaka detta. Johan Larsson har höjt, tror jag, höjt lite grann. Det var en bra värvning inför säsongen och någon bra back som man har fått in också. Friman, finländare till exempel, och Slenicka heter väl en där, om jag inte blandar bort korten där. Så de har gjort det bättre än man kunde förvänta sig. Ja, eller ungefär eller... det vi trodde. Där någonstans. Så mycket bättre än så tror jag inte heller att de kommer att sluta. De var ju väldigt tufft i början, men som du säger, spelat upp sig lite grann. Men de är nog där de ska vara nu ungefär, skulle jag vilja säga. Brynäs för Jonas. Nej, jag håller med. Jag tror jag sa väl det från första början också, att jag tycker att de har ett tunt lag på pappret ändå. Visst, det är några spetsar. Larsson har spelat upp sig. Han trots allt varit borta i många år, och det är inte lätt att komma hem och anpassa sig till SHL-spel direkt. Det är en bra liga, det är en snabb liga, så att det tar lite tag att komma in i det, och det verkar han ha gjort nu. På slutet har han ju varit en ledande spelare, så som Brynäs förväntar sig att han ska vara, men trots allt så en tionde plats där de ligger nu. Jag tror inte att de kommer att klättra mycket högre än så här. Men det som är positivt är ju att det är lite lugnare i den gamla storklubben. Ja, men så är det ju. Det var ju som sagt, när vi hade förra sändningen så var det ju lite, då hade jag vet inte hur många torsk på raken de hade, men då var det ju, och det har ju haft fler år, det var oroligt. Ja, men jag tycker det är konstigt att inte Brynäs kan få till det och vara ett topplag, för det är ju som sagt ett klassiskt hockeylag, en bra stad, liksom bra förening på det viset, så att jag tycker att de borde kunna få dit folk som skulle vilja spela där och ha liksom ett slagkraftigt lag år efter år. Några bra värvningar har man ju, men helheten räcker inte till riktigt. Nej, det gör det inte. Och de, nej, men det är väl ungefär som vi har sagt tidigare, att de har inte lag för att vara bättre än där de ligger nu, tycker jag. Nia Linköping tippar jag, 11. Har också varit ett lag som det har varit lite krisstämpel på här, men... fick in Brock Little då, som man brukar få en bit in i säsongen när det har blivit lite mål och man har vunnit lite matcher och tagit några steg här nu och utanför det där absolut omedelbara krisen i alla fall. Nej, men de blandar er tycker jag. Man vet inte riktigt vad man ska få av Linköping från kväll efter kväll.
Brock Little kommer in, offensiv kraft givetvis, alla vet ju vad han kan göra, jätteduktig hockeyspelare givetvis. Så att, men, och bra målvakt, Högberg. En av de bästa. I mitt tycke kanske är SHLs bästa målvakt. Så att, men, starke värvningar, Hultström, ja. Fantenberg, ja. Två backar som vilket lag som helst skulle vilja ha. Absolut, men det gäller ju att få ihop det. Liksom, det någonting med Linköping, de, år efter år så har man ju trott att de ska vara topplag, men de får inte riktigt ihop det. Men nionde plats som de ligger på nu kanske, ja, de kommer nog vara där nere. Linköping? Nej, det är ju som vi säger, de har svårt att få till det på något sätt. De blandar ju väldigt tuff start, spelat upp sig lite på slutet, men man ser inte det där att kontinuiteten och leverera kväll efter kväll, utan det blir lite så här, och jag tror att det kommer att fortsätta så. Mm. Det är väl så nionde. Åtta Frölunda, jag tippar om fyra Frölunda, det är precis som de brukar vara nästan, det är tomgångshockey, det händer inte så mycket. Och jag vet ju, du Jonas var ju inne på det förra gången, man väl kanske varit där för länge, Rönnberg, och han känns lite konstig när de pratar med honom också. Det verkar som han har tömt ut förrådet på något sätt. Ja, nu vet vi ju inte. Det var ju lite spekulationer som jag hade då tidigare, att han kanske har varit där för länge som sagt. Men om det är det som är orsaken, jag vet inte. Titta på sånt som Ryan Lash, vad står han på? Hur många mål har han gjort? Han har ju inte alls kommit upp i den kapaciteten han har haft tidigare. Deras powerplay-spel är inte alls vad det har varit. De har trupp och de har lag för att klättra i tabellen, helt klart. Och jag förväntar mig också att de kommer att klättra. Men det kommer nog inte vara det topplaget som många förväntar sig att de skulle vara den här säsongen. Men åtta nu, ja, jag skulle tippa kanske. Jag tror att de kan knipa en topp 6-plats ändå. Det tror jag. Men inte högre än så, tror jag inte. Thomas Frölunda? Ja, lite överraskande att de inte har börjat bättre. Men de brukar ju komma också när de har hamnat efter tidigare, så att jag tror att de kommer att få ordning på det där. Men anledningen, det vet man ju aldrig. Man vet ju aldrig vad som sker bakom stängda dörrar, så att säga. Men det är ju möjligt att det är lite så att Rönnberg har varit lite för länge. För nu har ju vissa spelare, deras kärntrupp med Joel och Lasso och Friberg och de här, då har de hört Rönnberg i 10 år, så att det är klart att det kanske beror på det, jag vet inte. Sen tycker jag inte Lasse Johansson heller har kommit upp på den nivån som alla trodde, att han skulle vara överlägsen målvakt i serien och så vidare. Men jag tror att det är rätt vad det är så vänder det, och då kommer de att radda upp några segrar på raken, och då är de med igen i toppstriden. Mycket äldre spelare har de ju. Joel är ju 40 och till exempel, han är ju inte lika bergfast mitt i slott och få passningar av Lars som han fick några år där. Och Patrik Karlsson äldre, och som du nämnde, ja, det finns fler som är, ja, de har varit med länge nu. Ja, några har ju varit med ett antal år, och det är klart att tappar du motivation och så, orkar inte och liksom piska dig själv lika hårt som du har gjort tidigare, då är klart att då kommer det ju inte att gå så, utan då är ju, då har ju kurvan vänt, och sakta men säkert så går det åt fel håll, så att säga. Åldersstrukturen där och... Nej, men så är det ju. Men det är lite, om man ser det i Joels fall, han är 40 år, men det känns ändå som att det är han som drar det där laget på något vis. Väldigt träningsvillig och väldigt kampvillig kväll efter kväll. Han gör ju 100%, sen att han kan vara stapplig på skridskorna och så vidare. Det är ju en sak, men han ger alltid hjärnet och spelar med stort hjärta, så att... Men jag är lite förvånad ändå att de är där nere, då, för jag hade också tippat dem högre. Men jag, som det har sett ut, så det är lite som Thomas säger, ett par vinster på raken, ett par tre poäng, då är de helt plötsligt med och så att har chans att klättra. Så jag tror att de kommer klättra, men jag tror inte som sagt att det kommer vara ett topplag. Jonas har sexa ungefär, vad säger du Thomas? Jag tror något högre, ja. Okej. Okay. Sjua Leksand tippade jag, sjua, det har varit lite upp och ner med deras insatser, många importer här, och Rivik kom in, men det är ju ändå en kille från Arvika, det är alla land som har gjort mest poäng den här hösten. Ja, lite högre trodde vi väl att de skulle ligga kanske, och, men jag på något sätt
för deras skull så gillar inte jag det riktigt när de hela tiden pratar om det ska in nya spelare och det ska in, nu kommer nog den och det är liksom att sända signaler till laget att ni är inte tillräckligt bra på något sätt istället för att ju kanske jobba hårdare med det materialet som finns och försöka utveckla det. Sen har det väl inte blivit det där lyftet då med en del spelare som de hade hoppats på, men så nej, jag tror inte att de blir ett topplag utan de kommer nog att hamna där de är för tillfället. Ser ju värva in några bättre backar, Anton Lindholm och Alsing där, för att höja det lite och pulver framåt här med flera transatlanter bland annat. Målaktsidan har man också förbättrat. Vad tänker du, Jonas? Ja, jag tycker det jag har sett av Leksand så tycker jag att sådana här killar som Rivik som har kapaciteten var, när han kom till SHL för några år sedan då var han ju outstanding i ligan tycker jag. Han var ju en absolut så jäkla bra. Alltså, han är inte riktigt den spelaren idag. Sen har du Camper och de här killarna som ska producera så att det är lite förvånande att det är Lang. Förvisso en VM-spelare i fjol och jätteduktig hockeyspelare, men han känns ändå inte att det ska vara han som är poängbäst i laget. Sen så tycker jag ändå att det är ett bra hockeylag, tycker jag, men sen om de kommer klättra eller inte, jag tror att jag förväntar mig nog att de kommer vara där de är, tror jag. Kanske till och med, rör de sig i tabellen så tror jag att det kommer vara neråt tyvärr. Mm, någonstans på samma... Ja, jag tror att de är ungefär där de kommer att hamna. Sexa, Luleå, tippar jag. Femma, där är ju bra målvakt. Bra backsida också, men framåt så tog vi in Komarov här, men Omark. Det saknas pulver framåt. Ja, helt klart. Tappet av Omark och Andreasson större än vad jag tror de själva kunde förutse från början. Komarov förvisso en bra hockeyspelare men inte ens i närheten att vara en poängspelare så som Omark var. Styr och ställer i powerplay och så vidare. Komarov är mer brunkare, gör sina mål på returer och så vidare. Och spelar in your face hockey liksom och har gjort en karriär utav det. Så att, där har de en del att jobba med. Defensiven tycker jag ser bra ut, målvaktsspelet bra som sagt var, men offensiven är ju där största tappet har varit. Så att, men ändå ett bra hockeylag. Men de behöver få till offensiv på något vis och sitt powerplay behöver också bli bättre. Så att, men sexa, ja. Svårt att se att de kommer, jag vet inte, de är svåranalyserade tycker jag, Luleå. Men jag säger att de kan vara kvar där. Ja, jag håller med att de är lite svårlästa i år. Trubbigt framåt. Ja, lite grann så. Men det är ju ett lag som alltid är med på något sätt. De blir ju aldrig utspelade eller förlorar med stora siffror. Så där, utan på något sätt så kan de gneta till sig lite poäng här och var för att de har en bra defensiv. Och de spelar ju verkligen ett lagspel jämt. Men det är klart, det behöver göra lite mer mål och det är svårt att säga vem som skulle kliva fram och göra dem. Men ni är någonstans runt sex där? Ja, femma, sexa kanske. Ja, jag tror det faktiskt. Som det ser ut med Luleå, det är som Isak Brännström, jätteduktig hockeyspelare och han har ju varit deras bästa forward. På pappret ska han ju inte vara det. Så att... Så om de inte får in någon så behöver någon av dem lyfta sig rejält. Mm. Femma Timrå, jag tippar om 13 och då kom de in med fyra superforwards. Har gjort detta bra, gjorde ju någon trade här eller ja, gjort sig av med Laledja som var en stor underpost, tog in en defensiv finlandsspelare, Päijärvi fyllde man på också som ju har ett stort hjärta med de där killarna och ja, de har rätt på ett, i alla fall nu. Även om det är en lång säsong. Ja, där de har gjort rätt är väl att ta in spelare som har varit där och har visat stort Timrå hjärta. Och där har de ju verkligen lyckats att få hem dem. Och de börjar ju leverera också och dra laget precis som förväntat. Så där är de ju stärkta så att säga. Men försvaret är ju ett litet frågetecken för mig. Jag tycker inte att de har varken backar eller målvakt för att vara ett topplag. Utan kan de hänga kvar där i mitten av tabellen så har de gjort det väldigt bra, tycker jag.
Jonas, vad säger du Timmer då? Nej, om Rögle har varit den största negativa överraskningen så har väl Timmer varit den positiva enligt mig. Så att, visst, vi visste att de hade fått in bra forwards, men de har varit borta ett tag. Så det är inte helt enkelt att komma in, som vi varit inne på när vi pratar om Pedersson i HV och så här tidigare, och Larsson, att de kommer in och ska dominera direkt. Men i Timmer så har de ju faktiskt lyckats göra det väldigt bra. Men jag är också tveksam till att de kan hålla sig där uppe där de är nu. Men, det är en lång serie. Ja, det är en lång serie, och i deras fall så skulle de nå topp 6, vilket de ligger nu då, så har de gjort en fantastiskt bra säsong. Mm. Men det kommer att sjunka lite. Jag tror det. Ja, inte högre i alla fall, det tror jag inte. 4 Örebro här då. Jag tippar om 9 Leo Karlsson är förstås kanonspelare. Det har varit så svårt i flera år att veta vart det tar vägen Örebro med sitt lag. Men nu har de ändå plockat en hel del poäng här, och Bromé är också på väg att röra på sig här. Så att bra målvakt Örebro. Ja, Örebro tycker jag nog ligger där de ska ligga, jag håller på att säga. Jag tycker att det är ett bra hockeylag. De har enligt mig bra målvakt, bra backar, väldigt intressant forwardsida med Leo Karlsson då framförallt, och så nu har Bromé kommit igång också. Nu är väl bara Abols kvar som ska liksom trampa igång också. Då han som ska vara den stora loken. Ja, exakt. Då ska han bli ännu giftigare. Så att, men det är kul att se att Bromé efter en tung start, att han har kommit igång också. Så att, jag tror att Örebro kan, de kommer nog ligga kvar där de ligger. Mm, Thomas. Tycker de gör det jättebra. År efter år så tycker jag de tar små steg i rätt riktning. Det de är bra på är att släppa fram unga spelare också som fyller på. Det är inte bara Leo, utan det har kommit in några andra också när de har behövt, vid skador och så vidare, som har levererat. Och det är ju en trygghet att veta att det finns lite bredd i truppen också. Så att, men jag tror inte att de räcker till och avancera uppåt så mycket, utan de klarar de att ligga där, så har de gjort det bra tycker jag. Det är ett jäkla intresse i Örebro, så det är ju nästan gått förbi den gamla klassiska fotbollen där. Ja, det är ett bra tryck i hallen, och vad man har förstått från folk som är därifrån, att sponsorer vill jag steppa in, och det, så det finns mycket bra att ta av där. Det blir kvar där uppe? Ja, där de är ungefär. Ja. Ja. 3 Skellefteå tippar jag 1. Hade en svår period här med en 6 matcher utan vinst, men då var ju både Möller och Lindström borta, och ja, plus att de också är precis som nästan alla andra lag vill ha in något mer. Skellefteå. Ja, de ändå 3 nu. Ja, de är ändå 3. De är ju ett förväntat topplag, och jag har ju hyllat dem i ett par års tid och tycker att de spelar en väldigt bra hockey och att de är svåra att slå. Nu fick de en tuff start och de hade mycket skador och spelare borta hela tiden, så att det är klart att det sätter ju sina spår naturligtvis. Nu var väl någon målvaktstavla där i någon match också som kostade en hel del, men i det långa loppet så tror jag att de absolut kommer att vara i toppen. Det har de material till. Skellefteå. Ja, nej. Man blir ju lite förvånad ska jag inte säga. Men vi vet ju allihopa vad Möller och Lindström betyder för det laget. Och den förlusttrenden de hade, det säger ju egentligen allt då. När de kommer in, de leder trots allt laget match efter match. Så att, sen tycker jag att de har en bra bredd. De kör hugg och killarna har riktigt kommit upp och visar bra SHL-klass nu och blir bättre och bättre. Så att, plus att de har SHLs bästa backe Podas också, som är fantastiskt duktig. Så att, men tillsammans med en kille här i Karlstad så är det ju de två som är bästa backarna i ligan. Jonsson här då, och även Hugg här då, som istället för att ha med sig Linus Karlsson där, som har fått med sig Oskar Möller istället, och det är plats just om hand i handskar. Ja, men det är två rajtare, det är bara namnet. Du som gammal rajtare. Ja, ja, gammal rajtare, ja, men det är bara namnet på ryggen som skiljer de två år och rutin då, kanske, som går till Möllers fördel, men spelsättet i sig tror jag nog inte skiljer så mycket bland Karlsson och Möller. Det blir med där uppe. Absolut. Absolut.
Tvåa Färjestad, vi väntar lite med dem. Etta Växjö, tippar om sexa, gjorde jag. Och Jörgen Jönsson då, han kommer ju vara med absolut i toppen för det här. Alltid inom 90 år här då. Thomas kom in idag som femma. Skulle jag nog gärna ha en placering högre tycker jag själv. Men, vad tänker du där på Växjö? Växjö? Ja, det är att de skulle vara så starka och ligga etta, det hade jag nog inte räknat. Att de skulle vara där uppe någonstans, topp fem, det trodde vi nog kanske. Men de har gjort det väldigt bra, måste jag säga. Men de har ju tappat lite folk här de sista åren och Rosén såg väl lite ensam ut när Gynge försvann där också. Men nej, de har gjort rekryteringar som verkligen har klivit fram och fyllt sin tröja och de har gjort det väldigt bra så här långt. De har ju ett bra försvar och spelar ju ganska tillknäppt och sådär. Det är ju inte samma fart över Växjö som det är över Skellefteå till exempel, men däremot så spelar de tillknäppt, de är väldigt svårslagna och ja, de har lyckats vinna matcherna så här långt. Och vilken backsida? Väldigt bra backsida. Men jag tror som Thomas är inne på, det är sättet de spelar på som vinner matcher åt dem. Det är egentligen inga superstjärnor i laget heller. De har visst några bra toppar och sådär, men de har ändå det sättet de spelar på. Det är mycket tack vare Jörgens sätt att leda och sätt att komma in och hur han vill att de ska spela så att säga. Så att, en stor cred till Jörgen till att de ligger där de ligger. Ni tror det kommer att vara kvar där uppe? Ja, kanske inte leda serien, men jag tror att det är definitivt ett topplag när serien är slutspelad. Ja, det tror jag också. Mm. Då ska vi gå in på Färjestad då, och jag tippar om tvåa och det ligger tvåa. Helt för vilken höst det har varit. Efter alla jobbiga höstar så är det... Alla Färjestad-supporter har nästan fått åka business class den här hösten, men jämför hur det var, har varit de tidigare åren här. Vad är det som har hänt? Vad har gjort det här, Jonas? Jag vet inte om det är så att mersmaken av att ha vunnit förra året och känslan de hade när säsongen var överspelad och segern och SM-guldet och allting har bidragit till att de har fortsätter på den vägen helt enkelt. Jag tror att de kanske inser själva vad de måste göra för att vara ett topplag. De vill inte ha samma grundserie som de hade i fjol. Med allt vad det innebar med tränarbyte och allting. Det går snabbt i den där branschen. Jobbiga veckor. Ja, jobbiga veckor, ja, exakt. Och alla vet hur viktigt det är med en bra start. Och det har de ju fått, onekligen. Så att, sen tycker jag att spelare... som ska vara ledande har faktiskt steppat upp också och är ledande spelare. Ja, jag tror att det började kanske i våras när Mitell kom in, att det blev och Valla också kanske med en helt annan kravbild. Helt plötsligt så förstod de att man måste göra rätt för sig varje dag. Och det tycker jag de har gjort i år och framförallt de ledande spelarna också har ju verkligen klivit fram och dra laget som förväntat. Och då blir det också den där skillnaden. Fick de stryk med uddamål eller på straffar eller sadden i fjol så har de vunnit de matcherna i år. Det kan ju vara, de gör inte sin bästa match men lik förbaskat så får de poäng. Och det är otroligt värdefullt i en tabell att även om du torskar så har du med dig en poäng hem. Och jag tycker att de... kan se sig själva i spegeln på ett helt annat sätt, att de har gjort rätt för sig. Arbetsinsatsen har vi inte kunnat ifrågasätta en enda match tycker jag, utan det har... Och sen ju längre det har gått så har ju powerplay fungerat lite bättre och sådär också. Och det är ju precis de förväntningarna vi hade på laget, att de skulle spela bra i PP och så vidare. Sen är det ju många som har varit riktigt, riktigt bra, så kan vi få bort skadebilden och få tillbaka spelarna så ser det riktigt bra ut. Mm. Men kommer en annan ut från det har ju pratats hockey nu, det har varit hockeylaget som har varit det viktigaste. Sam Wallin kom in och Mitell också, det känns skönt tycker jag, det var för spritt förut. Ja, men jag tror att det är som Thomas var inne på, det har blivit en annan kravbild och jag tror att är det några problem som uppstår så håller de det, lyckas de hålla det inom stängda dörrar. Jag tror att
Det som problemet har varit tidigare kanske i Färjestad, att det har pratats för mycket utanför dörrarna så att säga, och gnällt som det gått någonting som har gått inte deras väg så att säga, så att ut i media och så vidare. Jag tycker ändå att man läser intervjuer och de håller jämna nivåer och det, de pratar på samma sätt, så att och det är väldigt, väldigt positivt för föreningen och för laget. Satsar ju här också på det här, ett gäng allsvenska killar här då, va, som och det verkar som de jobbar med dem för att få in dem, ja, också. Men det, det måste de, det och det, måste de är också någonting som förut fick ju inte ens ett cell på sin nivå. Nej. Men nu får den idé på sin. Ja, men de måste ju göra det. Det är ju som vi varit inne på i första, de måste ge de här killarna tålamod. De kommer trots allt upp från allsvenskan till SHL. Jag tycker att de tar steg för steg, de killarna också, och ledarstaben i Färjestad ska ha all cred för att de tar sig den tiden och har tålamod med de här killarna och verkligen slussar in dem och få, att de får de positionerna som de är hitvärvade för att ha. Nej, det alltså den tiden och den energin måste man ju ha, för det finns väl ingen i laget som inte kan bli bättre så att säga, eller utvecklas, så det kommer ju inte av sig självt, utan det kommer ju utav hårt jobb. Även gälla de bästa spelarna. Jajamän. Åslund, jag skulle säga, ingen är väl så pass gammal så att den inte kan utvecklas. Då är ju Åslund som ett jättebra exempel som bara blir bättre och bättre ju äldre han blir, och det kommer ju inte utan ett hårt arbete. Sen om vi ska vara ärliga, nu ligger de i toppen, men det finns ju fortfarande några spelare som man väntar lite grann på. Som kanske skulle ha några poäng till i poängliga och så vidare. Så att, jag tycker det ser ljust ut. Mm. Målvaktssidan börjar vi med Tomkins Hildeby. De hade ju lite, när vi träffades senast här nere i inre hamn, då hade det varit lite jobbigt med statistiken i början. Men nu känns det känns lugnt tycker jag på målvaktssidan. Ja, det tycker jag. Det ser stabilt ut. Sen kanske de inte kommer vara tillhöra absoluta toppen i morgonsligan. Inte snittet, snitt två, inte. Nej, men det gäller att vinna matcher och hjälpa laget att vinna varje kväll. Och det, så som de spelar nu så gör de ju det. Så att, det är allt du kan begära av en målvakt, att de ska hjälpa oss att vinna hockeymatcher. Det är det enda som det går ut på. Så att, nej, det gör de. Målvaktssidan. Det är en trygghet att ha två bra målvakter och bägge har fått spela och så där och levererat. Så att, det ser väl bra ut. Backsidan, det hände ju en sak sen, så att andan i halsen för några veckor sedan. Landström där, han spelar ju med vilka skridskåkning, och han spelar med sånt otroligt självförtroende där när han blir skadad. Det finns ju ingen annan spelar i ligan som försöker runda han bak på det sätt som han gjorde. Då fastnade han i stolpen när han skadade sig, men det verkar ju som att han kan gå sig. Vi får hoppas att inte det är för länge, för det tycker jag tycker han är ligans bästa. Ja, det får vi verkligen hoppas, för det är ju en spelare som är lite utöver det vanliga, ja, så att säga. Och de är alltid välkomna, och han gör ju ett gediget jobb åt bägge håll. Så att han är en jätteviktig spelare, och jag bara hoppas att han snart är tillbaka. Nej, så som han har spelat så är han ju oumbärlig för Färjestad egentligen. Så att han låg bakom väldigt, väldigt, väldigt mycket i både 5-5, PP och inte minst i Boxberg också. Där han till och med är 3-5 och han har gjort mål och grejer. Så att han vill ju stå där på säsongens mål så här långt. Så att otroligt bra start. Han fortsätter ju där han slutade förra säsongen så att säga. Så att, gott självförtroende. Han spelar med stor pondus och väldigt stort självförtroende ut på isen. Han ser ut att älska varje minut han är där ute, så att, och det syns på hans spel. Så att, han får vi verkligen hoppas att det inte är någon större fara med. Pocka superstabil tycker jag. Nyström har lite otur med skador där. Ja, han behöver ju få tillbaka ordentligt för att vara skadad. Det börjar somras för honom, men han har inte fått någon lugn och ro. Nej, så att, jag vet inte riktigt hur status är på honom. Men han behöver vara skadefri för att Färjestad kommer behöva honom mer. De kan inte förlita sig på att Pocka och Länström ska dra de här minuterna. De behöver ha lite avlastning av, och då är det ju Joel som näst på tur i istid i alla fall. Mm. Nej, men så är det ju. Det är ju en lång säsong, och det är klart att man önskar ju att alla är i spelbart skick till varje match. Men det är klart, han är ju fortfarande ung och kommer att bli bättre och bättre. Så att, det är klart vi vill ha tillbaka honom så fort som möjligt. Och det är allsvenska killar här också då, som
som har fått, ja, vi tittar i Bergqvist fall här då, så hade han ju inte många minuter i början, men han har varit och tittat på träningar, jag jobbar med honom här så att han ska komma upp, och sen har du Thornberg som också klarar mycket istid här, några matcher och, ja. Men det är ju alltid så när du kommer alltså från från en lägre serie eller från mindre lag eller hur man ska uttrycka sig, så behöver de ju få lite tid och växa in i det. Och hjälp att växa in i det. Ja, absolut. Men framförallt speltid och förtroende, en klapp på axeln och sådär. Jag tror att det är killar som kan bli riktigt bra. Jag tycker att de utvecklas i rätt riktning så här långt. Och nu i början på november, så att jag menar det, efter jul så kanske de har tagit jättekliv. Vad säger du där? Nej, det är så. Jag tror att jämnheten i deras spel måste höjas. I sina bästa stunder så håller de bra SHL-klass. Sen så kanske de har lite för mycket dippar i nuläget för att liksom hålla den här klassen som man vill att de ska hålla. Och det är nog det ledarteamet, och det här är i fallet där över Toto då, som jobbar mest med dem, kan jag tänka mig. Så att, men jag tror också att ju mer de får spela, ju mer de kommer in i det, desto nyttigare det kommer att bli för Färjestad. Lennström behöver jag ha tillbaka, för det kan inte hålla på att lasta så mycket minuter på det här som är relativt färska i nuläget. Nej, visst, men de lär ju sig också. Jag menar, i SHL blir du ju hårdare straffad för varje misstag du gör, så att det vill ju till att minimera misstagen, och det är ju det de måste lära sig, och det tror jag att de gör också. Och med dagens hjälpmedel, med hur man taggar situationer och visar efteråt och så vidare, så tror jag att den liksom får den där poletten trilla ner, att man får aldrig vara naiv i sitt spel, framförallt i egen zon, utan det vill till att vara resolut och göra det 100%, och det kommer om de får förtroende och vägledning, för de kvaliteterna besitter de. Det säger ju alla tränare till matchen, att du blir straffad direkt, alltså, eller om du gör misstag. Så du kommer ju inte undan med någonting nu för tiden heller, så att tränarna ser allt, de kan se allt på iPads och datorer efteråt, så gå igenom varenda byte du har, varenda skär du tar, så att och är du nyfiken då, som du borde vara som ung hockeyspelare och även som hockeyspelare överhuvudtaget i dagens samhälle och dagens idrott, så då kan du ta reda på allt och lära dig av allting som, och all teknik som finns. Så att, det är sånt man önskar fanns på min tid också, liksom, att man kunde få ta del av. Mm. Forwardsidan, jättekul att Marcus Nilsson har hittat tillbaka igen i sitt lir, och det blir lite poäng och det händer mycket runt honom. Han spelar ju mycket på slutet tillsammans med Ejtsell och Lindqvist. Lindqvist, där vill vi ha lite mer. Men Ejtsell, det är en stor pjäs. Han breder rum till det andra. Jag gillar honom. Jag gillar sättet han spelar på. Han spelar med stort självförtroende nu. Det hände någonting med han när Mittell kom in. Det var som att vrida på en knapp där för Ejtsell, för då helt plötsligt så började han spela på den och upp på den kapaciteten som han besitter och gjort tidigare när han har spelat, innan han blev flyttad till Nordamerika, så höll han ju den här klassen som han håller nu, eller jag skulle nog säga att han är bättre nu än vad han var då också, så att det gäller bara att han behåller den här jämnheten. Han har haft de här topparna förut, sen har han dippat och är osynlig i några matcher, men nu är han ju verkligen toppspelare match efter match, så det är riktigt kul att se. Forwardsidan, Thomas? Ejtsell har ju varit jättebra. Han har ju klivit fram och dragit den sidan på ett väldigt bra sätt, tycker jag. Sen är det ju kul att se Lillis då. Han har ju faktiskt jobbat hårt hela tiden, men poängerna kanske inte har kommit i den takten som man tror. Men nu har det ju lossnat ordentligt, så nu kommer ju poängen också. Och det tror jag beror på att hans hårda arbete som han har lagt ner under hösten. Sen har vi ju lite sparkapital som behöver också kanske komma in i poängproduktionen lite mer. Så att, jag tror att fortsätter de att jobba så kommer det se riktigt bra ut. Mm, men det är sådana killar som Viksten som har skadat. Det får vi säga, att det här året så mycket skador som det har varit. Ja. Det gör ju också att prestationen är väldigt hög tack vare det också. För absolut. Att supportrar har kunnat känt att alla gjort ändå. Absolut.
Och det är ju också till deras försvar, då ska man ju säga att det är ju inte bara att ha varit skadad eller sjuk, varit borta någon vecka eller två, så är det ju inte bara att hoppa in och tro att det ska gå rulla på, utan det tar ju ofta lite tid att komma tillbaka in i gängarna, men när det börjar funka för Linkan, Viksten, Nygård och de här, då borde det ju bli ännu bättre, tycker man. Nej, men så är det ju. Ju mer folk... där finns pulver. Ja, där finns det. Och ju mer de har ju en kapacitet, det vet vi ju alla om. Som de här killarna, Lindqvist, Viksten, Nygård, som jag pratade om. Om de kommer upp till sin normala kapacitet och får vara friska och hela, så ser det ju riktigt, riktigt bra ut i slutändan kanske för Färjestad. Men det gäller ju, som Thomas var inne på, att så länge du jobbar hårt och får chanserna och då inte ändra för mycket då och börja fundera för mycket, för en klyscha är en tänkande hockeyspelare, ingen bra hockeyspelare, så att du måste liksom bara köra och tro på det du gör hela tiden. Så att sen är det ju kul när vi pratar om Lillis här, alltså vilket mål han gör mot HV när han skjuter det. Då kan man ju tänka sig, varför gör han inte det oftare? Men det är svårt att ändra en gammal hund och så här också. Han vill lira pucken. Ja, han vill ju passa. Jag menar, jag säger det varje enda gång, för han gör trots allt något sånt mål varje år där han visar att han kan skjuta och bra skott, så att han borde göra det oftare. Du måste nämna Linus Johansson också, så är ju Loki i det här. Han gör ju inte så jäkla mycket poäng, men han är ju bra i alla delar av spelet. Ja, nej, han bidrar med hårt jobb och vinner pucken, väldigt inställning och krigare och vinner puckar som sagt och bidrar med poäng också. Kanske inte det är ju inte en skytteligaledare på det sättet, men han bidrar med så mycket annat som är nyttigt för laget, så att han får också vara skadefri. Det finns ju några killar i laget som man absolut inte vill ha skadade, och Linus är ju en av dem. Ska vi komma ihåg också att jättemycket bortamatcher under det här. Mycket skador, mycket bortamatcher, men det har gjort ett riktigt bra det här sjoket som har varit nu i det här första 17-18 matcherna. Det har de gjort. De ville till att inte slå sig till ro och tro att det går av sig självt, utan men de har ju inte sänt några sådana signaler än, så jag tycker det ser bra ut. När det är uppval det här och sen så rullar det igång, och där går det ju fram till mitten av december här. Vad tänker du där, Thomas? Nej, men det är ju... Förr pratade man ju om det här... Mörka november. Där det var svårt att vinna och många lag började känna sig slitna och det är skador och det är sjukdomar och det är sådär att var man pigg då så kunde man få mycket poäng av bara farten. Så det vill till att ta det här uppehållet och både läka såren, men framförallt att ladda om och komma väl förberedd till omstarten och ta den här nästa etapp så att säga fram till decemberuppehållet. För det, de där poängerna man tar nu, de kommer att vara värdefulla. Nej, så är det ju. Sen har de ju en bra sak för Färjestad nu är, jag tror att de har bara en landslagsspelare, va? Så att att de får vara hemma, bli friska, träna på bra och som vi var inne på, komma ihåg, och att de liksom kommer ihåg varför det har gått så bra för dem och fortsätta på den inslagna linjen helt enkelt. Det känns någonstans som att de har förstått, som jag var inne på tidigare, vad det innebär att vara ett topplag och vad det innebär att vinna, och det finns ingen anledning att tro att de inte har förstått det nu så som det har sett ut. Marknaden, du som har bra koll. Varför finns det inte mer spelare att tillgå? Det finns breddspelare sägs det, men de flesta lagarna vill ha toppspelare. Ja, så är det ju. Till första kedjan. Ja, men toppspelarna är ju upptagna av andra lag, så är det ju. Det är ju oftast är det någon som vill göra sig av med en toppspelare, det beror ju på lönekuvertet i många fall. Så att, och det går från ett lönekuvert till ett annat. Det är inte det enklaste som toppspelare heller. Du vill ha bra betalt vart du än spelar, så är det ju, så att det är väl därför inte toppen finns. Thomas, du har ju skrivit kontrakt när det blir så här stilt ju. Nej, men så är det ju ibland att de spelarna du vill åt är inte tillgängliga, och ta någon spelare som bara fyller ut, det finns ju ingen anledning nu. Utan oavsett vilket lag man pratar om, och ska de ta in spelare, så måste det ju vara spelare som lyfter laget. Bidrar med någonting. Och det är ju inte så lätt kanske att hitta just nu. Jag hörde ju någon norrländsk sportchef för det här, GM eller vad det kallar sig för nu för tiden, som sa att vi får reda på sådana för bredden, men inte för toppen då. Och då, vi pratade om Luleå till exempel. Ja, men då får vi, det är ju lite
det är ju ändå en kostnad att ta in spelare. Då kanske de anser att vi har en junior som kan göra lika bra jobb som den här killen gör. Så att, därför så låter de där vara. Om inte den här absoluta toppen finns tillgänglig, då avvaktar de nog heller där, så som det ser ut i världen med ekonomin och allting. Så att det är inte bara att kasta ut pengar på vem som helst, så kan de nog, och för föreningens bästa, så kan det ju vara bra att lyfta upp juniorer också. Då. Mm. Men vi sammanfattar, det har varit en kanonhöst här för vårt lag. Definitivt, det ser ljust ut också här, för även fast det är mörkt ute nu så ser det ljust ut för Färjestad, tycker jag. Och Jonas, 27 här på 90 bästa för 90 år, stort. Ja, det är stort. Hammar du åse. Ja, det är jättekul att få vara med på den här listan och det är många fina namn. Mycket bra spelare. Mycket bra spelare som har varit i den här föreningen. Så att, det känns väldigt hedrande att få vara med. Mm. Jonas Höglund, Thomas Rundqvist, stort tack för att ni tog er tid. Tack själv. Och till er andra, ni fortsätter väl att titta på Glimt TV och Glimt Sport. Och, ni finner oss på Zappa, Telia, Tele2. Ni ser oss på glimt.tv. Och vi finns ju även på, ja, ni hittar oss på nätet också, så att ha en bra fortsättning här nu, och den mörka november blir lite ljusare, den Färjestad ligger lite bättre till. Tack så mycket. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Motortrend. Och Gräsdalens däckservice i Karlstad.